Liv ledsen fick öppna stiftelsens tredje timme. Här är vi i Mariehamn och med oss så har vi kvinnan som ser till att det blir någon rock och festival alls. Kvinnan som har en badge som står Big Boss på. Ja, det är ett skämt. Aha, är det ett skämt? Ja, det är fullt skämt av vår grafiker. Han böt ut. Det skulle nog stå bara ansvarig på plats. Men hörde, du är ju Big Boss. Alltså det är ju du som har det sista ansvaret. Det är dig man ringer när något skiter sig. Det är du som ser till att banden kommer på plats. Ja, det stämmer. Har du alls liksom, kan du alls sova och sådär? Eller är det liksom inte jättestressigt? Jo, senaste nätterna har jag nog, jag sovit mig jättedåligt. Men att det, under festivalen blir det nog väldigt lite sömn. Berätta lite, hur blev du liksom den här Big Bossen? Sofia Kosonen, vi glömde att säga vad hon heter. Vi sa Sofia. Sa vi så? Ja. Ja, Kosonen i efternamn. Obs. Ja. Ja, hur jag blev. Exakt. Det var så att jag ville ta sabbats sommar för 2 år sedan. Och då sa min kompis bara att åk till Åland, där är en 9-dagars festival. Sjukt roligt, sälj öl. Yes, aivot narikkaan, jag ska sälja öl 9 dagar. Sen kom jag hit, vandrade förbi en pizzeria som hade fullt kaos. Frågat, behöver ni hjälp? Jo, vi ska öppna imorgon morgon och vi håller på att bygga den här pizzerian först. Alltså, vänta nu. Du vandrar förbi en pizzeria och ser att det är kaos och så knackar du på och frågar, hej, kan jag hjälpa till? Ja, dörren var nog öppen så jag behövde inte knacka, men typ så. Okej, alltså var det, ångrar du det här nu då? Att du knackar? Nej, absolut inte. Inte alls. Men, jo, sen nästa dag öppnade vi pizzerian och så stod jag där 1 eller 2 veckor. Och så råkade festivalchefen då komma in och han sa att jag behöver en assistent. Att kan du nu hjälpa mig? Och så började jag hjälpa honom med festivalen. Men vänta nu, alltså kände han dig eller kommer folk liksom, vad är det här nu? Det är Åland. Så riktigt, det har kommit en utlänning till Åland. Nu är jag inte härifrån och mitt att märkella att hej, att yes, nu har vi någon som kan komma på jobb. Nej, det var faktiskt så att jag hade satt in en arbetsansökan, gjort en jättefin CV för att jag ville faktiskt ha platsen som ölförsäljare. Så han visste liksom, jag hade ansökt om att få sälja öl. Nå, är det här bättre än att sälja öl då? Fick du också sälja öl som du ville? Tyvärr nej. Och mitt enda mål för den här festivalen i år, förutom att folk ska vara nöjda och det ska vara bra stämning, är att jag ska få sälja en öl. Ja, men det gör vi, vi gör det nu. Ami, producent Ami Borgar, lägg på en låt, vi tar Sofia till öljälten och så får du sälja en öl. Yeah!